shit. Så lite. Ah! De är efter dig. Bra, bra, du lurar iväg dem. Nej, nu kommer de till dig. Oh god, nu är det... Oh shit. Ja. Alltså det här går inte, seriöst. Du har kommit till mig. Nej, vi ska inga dit upp, Joel. Vi ska möta. Nej, men vi är skydd en stund. Nej, fuck. Var fan är jag? Utanför grottan. Jag kommer. Jag dödar de där zombisarna som är där inne. De bara står där. Gastarna är lugna nu. Nu hinner jag trada med de här. Fasen. Jag fick en. Nu tar jag de här. Har du guld? Oj, jag har 3 guldklimpar. Nu tar dig med. Jag behöver en guldklimp till, Sabla. Det är Mad King. Den galna kungen. Det låter läskigt. Sådär, jag har asmycket biff. Nu ska jag sätta saker i lådan. Armor. Massa svärd. Akta. Oh shit, i bebens namn. Tågljud! Jag kommer. Är du där? Lidia, du har aslite rustning på dig. Oh, scheisse. Jag har massa rustning där bort. Jaha, du hade på dig. Åh, titta. Vad gör du? Joel. Joel, jag är infekt. Se, ja, kolla. Joel. Kolla, du har liksom hörn. På huvudet som är äcklig och sen är ditt hår helt åt skogen på det. Ska vi dra... Ska vi göra det här nu? Ja, nu kör vi. Oj. Okej, vad väntar oss här inne? Army of Dead. Alla. Nej, akta! Håll i det. Minions, rise and protect our castle. Yes, my king. Nå, nej. Det kommer fler zombies bakom oss. Det faller ner flaskor. Ja! Det var jag slängde dem. Jaha. Det var det som faller flaskor. Ja! Nej, jag slängde dem. Akta bakom dig, Joel. Amen. Hur ska det här gå till? Hur vill de att vi ska göra det här? Ska vi bara mörda zombies tills... Men det är skelett och skit också. Ska vi döda hela den här jävla ja, armén? Ja, det ska vi. Behind you. Hörs jag. Behind me. Behind you. Oj, shit, det var du. Oh yeah! Står det asmånga? Tjena som... Aj! Här är jäkla saken om ringen. Det är fullt med så här... Överallt, och så är vi bara två stycken. Oh, scheisse! Oh! Ja, du, det här var ganska mycket. Jag får något. Jag ska få lätt här nu av någon anledning. Aj. Nej, säg inga. Att jag dör. Jag spånar så här bra. Nej, bara... Kan jag få... Så. I've been waked by death. Oh. Jag har ett halvt hjärta, kom på honom. I have been waked by death. Oh my god, du hångar dig klok! Kolla, de står på en rad och skjuter. Nu slayar vi sönder dem. Ah, de har för många! Ahaha, jag är törd! Åh nej, nu kommer det såna här diamantgubbar. Oh shit. Oh god. Jag har några diamantgubbar efter mig.
Jag dödar några diamantgubbar. Oh. Alltså Lidde, du har ganska många rytter. Jag Nähä, kommer. Det menar du inte. Jag kommer! Golem protect says... Ja! Don't worry humans. The corruption can affect us. Ja, det har ju någon golem. Ja, men... Jaha, jag trodde att de var mot oss, men de är våra. Oh shit. Så vi behöver ju bara gå runt i princip nu. De går ju fram och bara bam. Och tack så mycket, golems. Det var på tiden, var ni varit? Ja, behind oss. Oh shit. Låt oss inte dö, för då får ni inga, inga betalda. Jag bara säger. Skadar du dig? Vad gör du? De är ju här borta. Golems, kom nu. Oh god! Och jag råkar slå Golems, hjälp mig, hjälp mig! Tack så mycket, Golems. Golem. Ah, Golems, hjälp mig också! Ja, Golems här hjälpte mig. Ja, ja, det hjälper dem nog. Oj, jag råkar slå gå. Oj, jag var fullättad. För jag allting vinglar. Åh, Golems, hjälp mig, hjälp mig! Men snälla Golems, kan ni inga lära er hjälpa mig? Hjälper ju bara Johan. Ja, men hjälp. Åh, oh, shit, jag slår en Golem igen. Det buggar alltid när jag har kommit till liv. Alltså, jag slår Golems misstag. Nej, nej, nu kommer jag dö. Åh, oh, tack Golems, äntligen har ni lärt er. Jag ska vänta, nu kommer jag med som Golem. Jäklar, de springer ju till dem. Ja, oh, jag hörde DNT. Door to King has been destroyed. Här, dörren. Vi tar han, kom igen. Golems, kom. Nej, Golems sa ta han. De stannar här, Joel. Mm. Här är han! Oh my god! Joel, hjälp mig! Nu tar vi han, tycker jag. Försök han få in i ett hörn. Du utan hjälp nu igen. Stå och misshandla han. Han går inga på mig. Alltså, trevlig kung. Ja! Det var lätt. Säg till skivan. Var har jag den där? Jag måste... Åh, har jag full... Jag har full diamond-utrustning. Thank you, Golden Switch. Åh, det slängde ner massa grejer till dig, Lid. Åh, åh, åh. Åh. Du har inga byxor, känns det, du vet. Vill du ha en kaka? Jag ska äta en kaka. Hur mycket liv ger du? Det. Vänta, vad stod det? No problem humans, now go stop the corruption, we can't go further. Nej, klicka. Det är någonting som händer. Ja, vi får mer grejer, kom igen. Får vi? Nej. Hur mycket köttbitar är en kaka? Vet inte. Det var något som öppnades. Där borta, ja. Alla. Är det till bossfight? Skojar du med mig? Är det bossar här? Bossfight, jo här. Nej men är det fest här eller? Är det bossar här? Är det fest här? Ja men jag fick en släpp. Det är en trappa. Alltså jag vill ha en hjälm, har du hjälm? No, nej. Ja men. Blesium. Fy vad. Jäklar mycket bossar det finns, det är inte klokt. Ska vi ta den här bossen? Ja, ska vi köra då eller? Ja, vänta. Vänta, jag ska äta en kaka. Ja, den gav inte mycket. Jag äter en morot också. Så. Okej. Okay. Jaha, okej. Okay. Invincible. Nej, han är oslagbar. Parkour. Är det där han? Skojar du? Villager. Joker, ja. Please help us. Lide. Är det parkour? Lidde, du upp på den där. Det är något som vi ska göra. Det är pressure plates uppe på den där. Vad är det här för ful änden? Den är lätt. Jag vet, vi ska befria de herren genom att komma upp på pressure platesen. Och då får vi hjälp högst antagligen. Alltså skit, jag faller hela tiden. Men, nej, nu börjar jag bli arg. Nu dör jag bara. Shoot the blue target. Shoot the blue target, Joel. Alltså på vilket vi? Aj! Jag fattar. Det är ju lätt. Jag måste ja, men jag var uppe på den där, men jag fattar inte. Vadå shoot the blue target? Det kommer fram.
Vågen. Ja. Men vad fan kan du ramla i elden, ja. Ditt smartass? Öppna. Hur gjorde det? Åh, kolla, det är ju stönder. Jag vet. Nu ska jag... Nej. Alltså, var fanns de där target? Ja, men. Det kom ju fram. På men. Sidan. Åh, en morgon, det ändå, man. Green. Där. Ja, han där. Usch, vilka morgon det gjorde. Ja. Öppna. Men. Nu är det den här orangea kvar, eller vad den är. Gula. Gula. Det är smart att du går in. Men det brann ju där. Går det inget att ta bort? Skit. Shit, nu dör jag. Nu dör jag. Helt klart. Jo. Jaha, så faller jag ut genom världen. Toppen. Nej. Aj! Yeah. Aj på dig. Morran och så ändå, men aj. Nej. Nej, nej, nej. Alltså, jag hatar det här. Det här är inte invincible, bara om vi kan ta den här bilen. Aj! Yeah. Du? Nej, precis när jag skulle klara det så sköt han där bossen mig. Alltså, han kan ju utgå hem till sin mamma och kolla på tv, seriöst. Mark. Men, åh, vilket ljud! Hörde du bara... Nej, alltså nu... Nu har jag fått... Ja. Nu har jag fått nog av, jag tänkte säga alltså. Det är någonting man ska göra med de här. Här kan vi köpa en disk sen. Shit, the green target har vi redan. Men snälla! Döda mig ändå. Åh! Oh. Jag är på gula! Skjut! Kom igen. Du träffade! Gjorde jag. We can craft the music disc. Ja, men det är hon här. Nej, det var en annan som hade den. Nej, va? Hur går det där till? Jag fattar inte. Men vad ska man göra med de här enda ögonen? I don't care, we just... Men vi kanske behöver dem lite om det är tänkt. Alltså, Joel, du måste göra det här själv. En... Perfect ender eye. Vadå perfect?